Då är vi på paragraf 90, exploateringsavtal för Kullsta 2 med flera Nynäshamns kommun. Ni hittar den på sidan 79 i handlingarna. Där har Thomas Johansson begärt ordet. Är det här? Ordförande, presidie och fullmäktige åhörare. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och tycker att det är glädjande att vi har ett förslag på bordet som kan inrymma 110 lägenheter. Och jag hoppas också att detaljplanen lite senare kan bifallas. Tack för ordet. Tack så mycket. Jag har inga ytterligare talare. Är debatten därmed avslutad? Svar ja. Kan fullmäktige... Jaha, förlåt, hade du viftat? Det var inte meningen att missa dig. Då går ordet till Lena Dafgårds. Det är ingen annan jag har missat. Nej. Okej. Okay. Då är talarlistan tom igen. Är debatten därmed avslutad? Så ja. Då har vi bara ett förslag till beslut här. Och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Och bifall till detta har yrkats av Thomas Johansson. Kan fullmäktige besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Svar ja. Då är vi på paragraf 91, detaljplan för Kullsta 2 med flera. Ni hittar den på sidan 99, samt i en särskild bilaga. Och där har Agneta Hagström, Moderaterna, anmält jäv. Och där har ordet sen begärts av Daniel Adborn och Bodil Toll. Ja, just det, vi ska ersätta Agneta också. Ersättare för Agneta är Fredrik Sennegren. Då går ordet till Daniel Adborn, Liberalerna. Tack ordförande. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag tycker att det är glädjande, precis som Thomas Johansson precis var uppe, fast i exploateringsavtalet, att vi nu har fått en detaljplan för det här området. Vi kommer få 110 stycken nya bostäder, som dessutom är hyresbostäder, i ett område som hela mitt liv har sett ut som skit. Rent ut sagt. Och vilket är väldigt förvånande med tanke på att det är en väldigt central punkt i staden Nynäshamn. Det finns en järnvägsstation där som till och med anknyter till det historiska namnet som stan byggdes vid och av. Och ändå så har den mesta användningen av det området varit för bilparkering. Och det här kommer nu ändras med den här detaljplanen. Det kommer bli jättefint. Det kommer bli jättebra. Jag har förståelse för de grannar som bor närmast att det kommer bli förändrad syn och förändrat liv runt omkring deras kvarter. Det har jag förståelse för. Men jag är ändå väldigt glad och stolt över att den här planen är nu äntligen i hamn. Och jag väntar med spänning på att Nynäshamnsbostäder ska bygga den. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går ordet till Bodil Toll, Moderaterna. Herr ordförande, jag vill vara mycket tydlig med att vi moderater ser verkligen fram emot en utveckling av stationsområdet. Och den här nödvändiga bostadsbebyggelsen som vi alla efterlyser. Och det är precis som vi vill ha det. Vi vill ha en förtätning och vi vill bygga inifrån och ut. I princip alla grannar är positiva till byggnationen i sin helhet. Med den våningshöjden som var i de inledande planerna. Men man är inte positiv till 8-våningshuset. Öster om området så ligger dessutom de kulturhistoriskt intressanta Teliahusen. Och vi har faktiskt inte så många kulturhistoriska platser kvar i tätorten. Och vi tycker det är väldigt tråkigt att man går vidare med 8-våningshuset. Det är många grannar som har synpunkter på detta. Och det kommer ju som ett brev på posten att det här blir överklagat. Eller hur? Och det kommer dröja åratal innan det kommer bli någon bebyggelse. Men hade det bara varit tal om 6-våningshus
då hade vi ju haft en ny bebyggelse där, ja, inom några år. Och sen var det även någon som talade om att vi behövde ett landmärke vid den här infarten. Jag vet inte om jag riktigt håller med om det. Jag tycker att det skulle bli jättefint som det skulle bli med sexvåningshus. Så vi moderater, vi yrkar avslag. Avslag på både punkten 1 och 2. Både granskningsutlåtandet och detaljplanen. Ja, det blir väl det. Är det inte det, eller? Alltså man kan ju godkänna granskningsutlåtandet antar jag utan ja, att avslå detaljplanen. Ja, jag avslår detaljplanen. Ja, punkt 1 så är bifall. Ja. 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 Replik har begärts av Daniel Adborn. Tack ordförande. Ja, ja. Tyvärr så är det ju som så att de flesta detaljplaner och väldigt många bygglov som ges i kommunen överklagas. Vi börjar bli rätt vana vid det. Och det kommer sannoliken blir det i det här fallet också. Och det är ju alltid en avvägning. Som jag började med att säga förut, eller som jag sa förut, att jag har förståelse för grannarna och deras intressen, hur de ser på det här. Samtidigt så måste vi också göra en avvägning för hur staden utvecklas, hur vi vill att den ska utvecklas, men också faktiskt se på ekonomin. Där har vi ju haft kontakt med Nynäshamnsbostäder som givetvis säger att ja, men ju mer vi kan bygga desto billigare kan vi få hyran i dessa nybyggda bostäder. Och det är ju också en intressant punkt för kommunen att ändå ta en viss ställning till. Sen så är det ju också som så att ska man bygga ett åttavåningshus någonstans i Nynäshamn förutom på en bergstopp som vi brukar göra här så är det ju rätt bra att göra det just en djup dalsänka. Som Nynäshamns station befinner sig i. Så när man står vid stationen, då kommer man se de åtta våningarna. När man står på Centralgatan, då kommer man se trevåningshus. Och det tycker jag ändå är en aspekt att ha med sig när man funderar på det här projektet. Det var det också som gjorde att nämnden till slut landade i att ja, vi tycker att det är okej att bygga ett åttavåningshus just för det här läget. Men återigen, jag har full förståelse för grannarna. Tack så mycket. Då har ordet begärts av Lena Dafgård, Soren Annett, därefter Inkan Lövstedt. Jag brukar säga partibeteckningen när det är ni som får ordet sen, så blir det inte så lång harang. Presidiet, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, vi är också positiva till den här planen i grunden, så att säga. Vi tycker det är bra att det byggs lägenheter i kollektivnära lägen och vi hade gärna sagt ja till förslaget om byggnation om det inte var för just det där fjärde huset på åtta våningar. Och även om det huset kommer att ligga lägre än de andra tre så kommer det ändå, som vi bedömer det, bli alldeles för högt med åtta våningar för den känsliga miljö som är runt omkring med de här kulturhistoriskt intressanta telehusen. Och i förhållande också till övrig bebyggelse i området. Vi anser att de nybyggda husen ska ha en höjd som är lika med eller lägre än nockhöjden för telehusen. Vi kan tänka oss en återremiss så att man då skär ner det här fjärde huset. Annars så yrkar vi på avslag. Och jag väntar med att lämna in något eftersom det beror på det. Men om det är ingen annan som yrkar på återremiss så yrkar vi på avslag. Tack. Okej. Okay. Tack så mycket. Då var ordet. Ja, precis. Där kan jag fråga samma sak. Granskningsutlåtandet. Vid en återremiss så blir det ärendet i sin helhet. Men är det samma sak som för Moderaterna där att ni kan godkänna grav? Bra. Då går det till Inkan Lövstedt, Sverigedemokraterna. Jaha, förlåt. Replik har begärts av Daniel Adborn. Tack ordförande. Jag tror att jag behöver replikera på det där. Det är inte helt lätt att återremittera det här ärendet. Därför det är en detaljplan. Den finns en fastslagen process enligt PBL hur det ska gå till. Och om vi återremitterar det här ärendet ikväll, då börjar egentligen hela det arbetet om. Därför vi kan inte bara återremittera det från fullmäktige och säga ändra det här. Utan det är ju där som det kommer in att då ska grannarna höras på nytt. Det ska utredas vad det innebär för konsekvenser. Och så kommer det här, då kommer det börja ta en hel del fler år. Så ja, tyvärr så måste jag nog säga att det är bifall eller avslag som gäller. Det är min rekommendation och jag
bifalla det här förslaget. Kontrareplik, Lena Dafgård. Ja, då är det enkelt. Då yrkar vi på avslag. Tack. Tack så mycket. Och då är det avslag på punkten 2. Då går ordet till Inkan Löfstedt, Sverigedemokraterna, därefter Mirre Mall. Presidiet, fullmäktige kollegor och åhörare. Vi Sverigedemokrater håller ju med föregående talare då i att hus blir lite för högt. Jättebra att ni bygger, verkligen, för det behövs lägenheter. Men det estetiska också som vi tycker Nynäshamn är. En liten småstad som ska blomstra men ändå i rätt proportioner. Och eftersom återremiss tydligen inte var något större alternativ så måste vi tyvärr yrka på avslag. Tack så mycket. Då går ordet till Mirre Mall, Vänsterpartiet, därefter Christian Ek. Presidiet och fullmäktige, Vänsterpartiet kommer att yrka bifall till den här detaljplanen. Men vi vill också lägga in en extra aspekt i det hela som också några varit inne i. Och det är just det här att få billiga hyresrätter. Och det säger nästan sig själv, ju högre vi bygger, desto billigare blir det. Vi har stor brist på bostäder i Nynäshamns kommun. Och vi behöver verkligen ha det i åtanke. Vi har också brist på framförallt billiga bostäder. Och ska våra ungdomar, ska våra äldre ha möjlighet att kunna få nyproducerat, då är det viktigt att faktiskt bygga på höjden. Så därför bifall till detaljplanen. Tack så mycket. Då går ordet till Christian Ek, Miljöpartiet, därefter Liselott Wahlmägi. Presidiet, fullmäktige, åhörare. Miljöpartiet yrkar bifall. Vi tycker det här är ett alldeles utmärkt förslag. Det är ekologiskt hållbart, ekonomiskt hållbart och socialt hållbart. Och jag tänker också från den sidan där att ni brukar prata väldigt mycket ekonomi. Och det är ju ekonomi i det här med det här 8-våningshuset. Tack. Tack så mycket. Då går det till Liselott Wahlmägi, Socialdemokraterna. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter. Jag har förmånen att sitta i Nynäshamnsbostäders styrelse och har dessutom själv varit väldigt intresserad av bostadsfrågan under lång tid. Och det är precis som flera av fullmäktigeledamöter har påtalat här, att vi har behov av att bygga fler hyresrätter i vår kommun. Det vet vi. Vi vet att både unga och äldre, eller människor kanske mitt i livet som behöver få en bostad, behöver kunna få tillgång till det även i de lokala delarna av staden. Och då måste vi prata hyra och pris. Det är konflikter ibland mellan det man vill åstadkomma. Både om utformning av staden jämfört med hur ska man bygga för att skapa attraktivitet men också priser på bostäder som fler kan tillfråga. Eller efterfråga heter det. Så jag vill bara yrka på bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut och det gäller de båda två punkterna. Tack så mycket. Då ordet begärs av Thomas Johansson, Socialdemokraterna. Förande presidiet och fullmäktige. Jag yrkar bifall på båda punkterna i detaljplaneförslaget och granskningsutlåtandet att det ska godkännas. Jag tycker att det känner mig lugn med den texten som är i handlingarna här, att man ska tillvarata de kulturhistoriska värdena. Och jag är också väldigt glad över att Centerpartiet är med och bifaller den här saken, i alla fall i kommunstyrelsen. Så vi behöver verkligen de här bostäderna. Det kan jag skriva under på i min tjänstemannautövande dessutom. Tack för ordet. Tack så mycket. Då är vi där. Rolf Åberg, Sornanett. Ordförande, presidiet och fullmäktige ledamöter. Vi motsätter oss naturligtvis inte heller det som har debatterats här och sagts om att vi behöver bostäder och så vidare. Men nu plötsligt börjar vi prata om ekonomi och billigare och så vidare. Men var har vi sett de papperna, den kalkylen? För har vi liksom byggt det här nu
högt. Då kan vi inte sen upptäcka att plötsligt, oj, det här blev inte så bra och så vidare. Och det var för pengarna skull vi byggde då. Så kan vi få se någon kalkyl eller något underlag så vore det fantastiskt bra. Fortfarande så avslag ökas. Så mycket. Då ordet begärs av Patrik Isestad, Socialdemokraterna. Jag vill börja med att yrka bifall till de två att-satserna i detaljplanen. Den här dialogen som vi har just nu, och jag upplever att det är en dialog, det är inte en, så mycket utav en debatt, utan var och en berättar om sina egna åsikter i det här. Och det här blir också väldigt mycket egna åsikter. Den har inte så mycket om parti tillhörigheter, och så brukar det ofta vara med byggnation. Det är svårt. Det är knepigt. I vissa fall så är det så att man själv blir så kallad drabbad när någonting kommer upp väldigt nära. I andra fall så vill man inte ha en viss bebyggelse överhuvudtaget. Och i andra fall så finns det då det jag företräder just nu då, att det byggs fler hyresrätter och att det kommer till möjligheter för människor dels att flytta hit eller också för den delen minska den enorma bostadskö som vi har i Nynäshamnsbostäder. Det är 6 års väntetid. Fler människor behöver få möjlighet till att kunna få sin första lägenhet eller i alla fall kunna få en lägenhet överhuvudtaget. Att bygga på höjden är också känsligt i många fall, men är utav enkla ekonomiska skäl också det mest ekonomiska, då det gör att hyran blir lägre. Och vi alla vet ju att vi har ett problem i hela Stockholmsregionen där det byggs faktiskt ganska mycket just nu i hela regionen. Men att hyrorna blir alldeles för höga. Och här behöver vi tänka nytt. Det gör vi just genom det här projektet. Projektet inrymmer ju 110 nya lägenheter. Och ett av husen är 8 våningar. Jag tycker inte mig se att det kommer förstöra någon kulturhistoria eller på något sätt förstöra våra miljö. Däremot så ser jag att det här kommer tillföra det nya Nynäshamn någonting nytt och någonting som också kommer ge oss fler bostäder. Jag vet också att i Nynäshamnsbostäders styrelse så var det inte så där het debatt just om de här frågorna, vilket också visar att partitillhörighet i frågan inte alltid är svaret på det här, utan här får man faktiskt gå till sig själv och tänka, vad är det Nynäshamn behöver? Nynäshamn behöver fler bostäder. Nynäshamn behöver också bostäder som vanligt folk har råd att bo i. Därför yrkar jag bifall. Tack så mycket. Och på Patrik Isessons anförande har replik begärts av Lena Dafgård. Presidiet, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag vill bara tydliggöra att det kan ju naturligtvis vara så att Patrik Isestad ser det här på ett annat sätt. Men jag och Rolf Åberg som är här ikväll och representerar Sundanett Nynäshamns kommunparti, vi företräder partiets uppfattning och inte vår personliga uppfattning. För den är inte någonting som vi ska ha i fullmäktigesalen. Det är så att det har sålts ut en mängd hyresrätter som var rätt så billiga ifrån Nynäshamnsbostäder. Så därför håller vi med om att man faktiskt behöver bygga fler. Men det är ju också så här att det ska finnas en orsak till varför man åker till Nynäshamn när man ska hem på kvällen. Varför vill jag bo i Nynäshamn? Det ska ju finnas värden i Nynäshamns stad till exempel som är särskilda och som gör att den extra resan som blir den extra resan från till exempel Vega då, där man bygger otroligt många bostäder nu, att det är värt den tiden och den energin att lägga den tiden på att åka just till Nynäshamn. Och då ska det ju finnas fina miljöer kvar som vi ska bevara och vara rädda om.
Sen är jag nog inte så övertygad om att man bara kan göra en sån enkel kalkyl. Att om man lägger på flera våningar, då drar man bara ut hyran och dividerar det med flera lägenheter. För det är ju också så, jag är visserligen inte alls någon byggnadsperson, men jag har lite sunt förnuft. Och det är ganska klart att om jag ska bygga ett hus på 3 våningar så behövs det en viss typ av konstruktion. Ska jag bygga ett hus på 8 våningar så behövs en annan typ av konstruktion. Och det är inte helt självklart att det då blir bara att lägga på 4 eller 3 våningar ovanpå och att det blir jättebilligt och ekonomiskt. Så de sakerna vill jag gärna framföra och vi vidhåller då avslaget till den där detaljplanen. Tack! Tack så mycket. Då har ordet begärts av Daniel Adborn, Liberalerna, därefter Bernt Månsson. Tack ordförande. Rolf ställde en fråga om ekonomin och det är ju mycket riktigt så att den finns inte. Och det ska den inte gälla göra. Det här är en detaljplan som kommunen tar ställning till, eller kommunfullmäktige. Vi kommer inte bygga det här. Vi behöver inte ha insyn i de ekonomiska förutsättningarna. Vi behöver däremot ha väldigt god insyn i markanvändningen i det här området och vad som är möjligt att göra. Och det är det detaljplanen syftar på. Sen så är det ju vårt kommunala bostadsbolag som äger den här marken och det är ju såklart att viss information sprids ändå och diskuteras. Så vi har kanske för en gångs skull lite bättre insyn i just det här projektet än vad vi har i många av de andra. Men det vill jag påpeka, Lena har rätt i mångt och mycket. Det är inte en naturlag att det blir billigare ju högre man bygger. Så är det absolut inte. Men det finns vissa effekter som ändå inträder ju fler bostäder man bygger på en och samma gång. Så det finns samordningsfördelar som gör, och det är det som Nynäshamnsbostäder hoppas uppnås i det här fallet. Annars hade de inte velat bygga 8 våningar. Då hade de kanske föreslagit en annan höjd. 18 våningar till exempel. Tack så mycket. Du har ordet begärts av Bernt Månsson, Miljöpartiet. Därefter min lista tom. Presidiets ordförande, fullmäktige. För 4 år sedan så stod Miljöpartiet i den här talarstolen och försvarade att vi skulle stärka allmännyttan och inte sälja ut lägenheter. Tvärtom så ville vi stärka Nynäshamnsbostäders möjlighet att kunna bygga nya lägenheter. Kön som vi har idag är väldigt, väldigt lång. Och Miljöpartiet gick till val på att se till att Nynäshamnsbostäder stärks, att det byggs fler lägenheter. Och det står vi fortfarande för. Tack. Och jag önskar bifall på båda punkterna. Tack. Tack så mycket. Och har ordet begärts av Bengt Holvaster, Miljöpartiet. Ordförande, ledamöter, jag yrkar också bifall. Det som skäl mot det här är att det är för högt och att det skulle skugga. Men det finns ju väldigt tydliga skuggillustrationer på det här och det är ju väldigt marginellt tycker jag. Så att det kan man bortse ifrån. Sen skulle jag också vilja, om man kunde så skulle man bygga de här husen i trä. Men det kan man tyvärr inte göra enligt planbestämmelserna. Men jag skulle då vilja vädja till de som sitter i Nybo, Bodil Toll och Liselott och de här, att man bygger i massivträ för att vara riktigt klimatsmarta. Tack. Tack så mycket. Då har jag inga ytterligare talare på min lista. Jo, Eva Wennerberg, Centerpartiet. Presidiet, fullmäktige. Vi yrkar bifall till båda punkterna. Tack så mycket. Och Antonella Pironi, Kristdemokraterna. Tack ordförande. Jag vill också yrka bifall för Kristdemokraterna som vi har diskuterat ämne. Och vi förstår grannarna, absolut. Vi har många synpunkter om det, men det ska byggas och dessutom det är perfekta läge och jag tror inte att det kommer att förstöra miljö som man säger här. Tack så mycket. Tack så mycket. Då är min talarlista tom. Är debatten därmed avslutad? Så ja. Då
då ska försöka reda lite i yrkandena här. Bifall till både punkten 1 och punkten 2 har yrkats av Daniel Adborn, Mirre Malm, Christian Ek, Liselott Wairmägi, Thomas Johansson, Patrik Isestad, Bernt Månsson, Bengt Holvaster, Eva Wennerberg och Antonella Pirone. Avslag på punkten 2 har yrkats av Bodil Toll, Lena Dafgård, Inkan Lövstedt och Rolf Åberg. Och jag passar på att fråga er, vill ni att det ska stå även under punkten 1 att ni har yrkat bifall på den eller att det står ingenting om punkten 1? Bifall till punkten 1, att det framgår i protokollet också. Ja, och det gäller er alla fyra. Då, för vi kommer ändå ta ställning till dem punkt för punkt. Och då har vi på punkten 1 alltså bara ett förslag till yrkande, eller ett yrkande, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut att granskningsutlåtandet godkänns. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Svar ja. Sen har vi punkten 2. Där föreslår kommunstyrelsen och de raddar med namn jag läste upp nyss att detaljplan för Kullstad 2 med flera antas enligt 50 kapitlet 27 paragrafen plan- och bygglagen 2010-900. Avslag till detta har yrkats då av Bodil Toll, Lena Dafgård, Inkan Lövstedt och Rolf Åberg. Jag ställer bifall mot avslag. Bifaller kommunfullmäktige kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Avslår fullmäktige detsamma? Ja. Finner att fullmäktige beslutar bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut? Reservation är noterat. Ett särskilt. Precis, en motivering till reservation. Ja. Hur kommer det sig att området Kullsta inte används till bostadsbebyggelse förrän nu utan används som parkering? Ja, alltså Nynäshamn har ju tidigare, det ligger i periferin i Stockholms län och inte varit lika attraktivt för bostadsetablering som det är nu på senare år. Och det har funnits väldigt mycket annan mark som kan bebyggas. Och nu kommer läget att bygga någonting här och man har en intressent i Nynäshamnsbostäder som vill bygga. Så att då blir det av nu. Och vad var de främsta nackdelarna som framkom ikväll med att bygga ett åttavåningshus? Ja, kritiken handlade dels om att det är i det här området, eller strax ovanför det här området, finns de här kulturminnesmärkta byggnaderna, som telekåkarna som de kallas, som är närmare 100 år gamla. Det var den ena invändningen, att det här då skulle förstöra områdets karaktär. Och den andra handlar ju om insyn och så till grannar som bor i omedelbar anslutning. Och vad finns det för fördelar med att bygga på höjden? Fördelarna med att bygga, framförallt är det här, det ligger verkligen precis bredvid stationen och det minskar ju bilberoende och så. Så att ju fler människor man kan få bo i stationsnära lägen, desto bättre blir ju det ur ett hållbarhetstänk. Sen, det var man också inne på här, att när man bygger högre och det är fler som är med och delar på kostnaderna, så kan man också få möjlighet att förhoppningsvis få ner hyrorna.